Varmt välkomna till Stora Aktiedagen i Stockholm. Jag heter Bengt Söderberg och är moderator. Jag kommer att leda frågestunden efter presentationen. Då kan ni som sitter här i lokalen ställa frågor till föredragshållaren. Men nu välkomnar vi Gunnar Larsson, VD för Swedish Sterling. Välkommen. Tack så mycket. Tack, tack. Jag tänkte berätta lite grann om Swedish Sterling då. Jag har en bakgrund ifrån Kockums där jag var VD fram till 2008. Det var där jag hittade den här grundteknologin som det här bolaget är grundat kring, som handlar om våra svenska ubåtar och de Sterlingmotorer som finns där. Vad jag insåg var att de hade funnits där i operativ drift sedan 1988. Det var en helt världsunik teknologi som egentligen ingen annan företag i världen när det gäller Sterlingmotorteknologi har lyckats utveckla motorer av den storleken och med den verkningsgraden som Kockums motorer hade. Där startade det här företaget, kan man säga, där jag förhandlade fram en licens som vi har grundat det här bolaget kring. Sen 2015 så har gradvis vårt fokus skiftat emot en ny applikation där vi i princip helt och hållet är verksamma idag. Men det var 2015 som jag första gången såg de här facklorna där det eldades bort en massa energi i en så kallad ferrokromtillverkare nere i Sydafrika. Och fick då förklarat för mig att det här är ett problem egentligen som inte man har hittat en lösning på. Ungefär 50% av den elenergi som man matar in i en masugn för att tillverka olika typer av metaller hamnar som kemisk energi i gas utifrån masugnen. Och i nästan överallt i världen så facklar man bort det här. Därför att gaserna är giftiga och explosiva. Så man kan inte bara släppa ut dem utan man får bränna ut dem och så eldar man helt enkelt för kråkorna. Vi har hittat ett sätt att ta tillvara på den här energin. Vi är näst bästa lösningen. Det har ni aldrig hört någon säga i det här sammanhanget förut, att det finns en bättre. Det gör det nämligen. Den absolut bästa lösningen, det är om man kan använda värmen direkt. Och det gör vi till exempel i Sverige, i många sådana här anläggningar där vi helt enkelt gör fjärrvärme av det. Och värmer våra städer med varmvatten. Och då är det den absolut bästa lösningen. Men det finns bara de förutsättningarna på väldigt få ställen i världen där man faktiskt tar avsättning för värme. Som jag sa, 50% av energin hamnar i de här gaserna och det här eldas för kråkorna. Det upptäckte vi 2015 att man hade provat många tekniska lösningar och i stort sett alla de här hade misslyckats på grund av att de här gaserna skiftar väldigt mycket i karaktär och gör dem väldigt svårhanterliga. När jag fick det här presenterat för mig första gången så om man verkligen förstår hur en Sterlingmotor fungerar, då inser man direkt att en Sterlingmotor kan ta hand om den värmen. För det är en så kallad värmemotor. Potentialen i det här såg vi ju omedelbart också. Tittar man på hur mycket det är som facklas bort i världen idag så motsvarar det om vi skulle använda vår produkt och ta bort all fackling i världen, vilket vi naturligtvis aldrig kommer att kunna göra helt och hållet, men en stor del av det, då skulle vi kunna förse hela Afrika med elektricitet. Så det är en enorm mängd energi som bara går till spillo. Och det är egentligen där vi har satt ner vårt fotavtryck då. En liten kort sammanfattning om var vi står. Vi introducerade den här produkten 2017. September 2017, 3 månader senare, så hade vi vår första betydande affär. Det var en affär på nästan 40 miljoner kronor. Det skulle jag säga att det är rekord i den här branschen. Det har jag aldrig sett någon som har kommit så snabbt till affärer som vi gjorde. Bakgrunden till det, kan man säga, att vi kunde komma så snabbt till affär, det är att det här är oerhört lönsamt för kunderna, vilket jag kommer att visa senare. Vi kunde direkt visa att det här fungerade. Det visade vi innan vi gick ut och sålde det här. Vi tog en Sterlingmotor och brände den här gasen
och visade att vi kunde omvandla den till el på ett sätt som egentligen ingen annan har lyckats med tidigare. Och det var väl det som var grunden. Vi har under det här året kunnat visa att den el vi genererar, den är billigare än något annat energislag i världen. Ungefär 20 öre per kilowattimme kommer vi till. Och det har Lloyd's Register då satt en kvalitetsstämpel på och tittat på alla de beräkningar vi har gjort och sagt att ja, det stämmer. Det de också tittade på det var att vi åstadkommer en större besparing i form av koldioxidutsläpp än någon annan teknologi egentligen sett till varje investerad krona. Så om man investerar en krona i någon teknologi så får man en högre besparing med CO2 ut i atmosfären med vår teknologi än någonting annat. Det tycker vi naturligtvis är två viktiga saker. Och det här med klimatdelen, det var väl en av de grundläggande delarna som gjorde att jag grundade det här bolaget då 2008. Jag kände att det här är någonting som jag måste försöka ägna en del av mitt liv åt att försöka påverka det här i verkligheten. Sist men inte minst, om man tittar på highlights här då, så skrev vi i somras då, i juli, ett avtal med Glencore som är världens största råvaruhandelsbolag och jättestor aktör inom miningindustrin i Sydafrika om en större anläggning på upp till 25 sådana här powerblocks då. Och det ska jag också berätta lite mer om här under resans gång. Först Stirlingmotorn. Man behöver förstå lite grann om den för att förstå storheten i det vi håller på med och varför det egentligen är uppenbart att vi kan ta hand om värmen ifrån de här gaserna. Om man tittar på vänstersidan här så har vi grundprincipen för en Stirlingmotor och det är vad vi kallar två stycken kolvar som är kopplade till en vevaxel och det är två stycken cylindervolymer som vi fyller med gas. Och sen så kopplar man ihop dem med det här röret emellan så det blir som en gasvolym egentligen. Den gasen vi fyller med här, det är vad vi kallar en arbetsgas. Den är helt innesluten i motorn och den ska stanna i motorn. Det är ingenting som vi bränner eller konsumerar på något sätt. Utan det är bara ett medium för att omvandla energi i motorn. Vad den här uppfinnaren kom på som är otroligt listigt, det är ju det faktum att om man trycker ihop en gas och gör det vid låg temperatur så blir det lättare att trycka ihop gasen än vid hög temperatur. Det går åt mindre energi för att trycka ihop en kall gas än en varm gas. Och då såg han till att den blåa cylindern här, den kylde han och där trycker man ihop gasen. Och i den röda cylindern här, den värmer man. Och det gör man det motsatta, att man expanderar gasen för då får man ju tillbaka mer energi för temperaturen är högre. Nettoresultatet det är att man får mekanisk energi ut på den axeln där man kan koppla en elektrisk generator och generera elektricitet. Det som händer är ju att den temperaturskillnaden mellan de här två cylindervolymerna som man skapar genom att tillföra någon form av värmeenergi, det är den värmeenergin som omvandlas då i den här processen. Och det fina i kråksången är ju att det är bara värme man behöver. Det spelar ingen roll hur man skapar den värmen. Så länge man kan värma upp den varma sidan på motorn så kommer den att genomföra den här energikonverteringen. Och det är det som gör den så lämpad i den här applikationen. Och det var det som gjorde att jag direkt kunde säga att det här kommer att funka. Därför att brinner den här facklan, då finns det värme. Och då kan man värma den här motorn. Det är helt uppenbart. Det spelar liksom ingen roll hur beskaffenheten av den förbränningen ser ut. När vi genomförde den här första testen, då tog vi en motor som inte var utvecklad överhuvudtaget för att jobba emot den här typen av gaser. Utan den var utvecklad egentligen för att ta emot solstrålning och värmas med solenergi. Och vi kunde visa direkt mot den här gasen att det fungerade. Och det var ju det som egentligen fick igång det här och övertygade den här första kunden då. En annan stor fördel med motorn det är att den är helt och hållet inkapslad. Så det sker ingenting smutsigt inne i motorn så man får väldigt låga
underhållskostnader kan man säga med den här, vilket är en stor fördel. Vad vi då har gjort är att vi har tagit 14 sådana här motorer. De är på 30 kilowatt per stycket och så har vi lagt in dem i en sån här container, en vanlig standard 40 fots container, och det blir totalt 400 kilowatt. Och sen finns det alla andra typer av stödsystem för att flytta egentligen den där facklan som ni såg i den här skorstenen. Den flyttar vi till varje sån här motor. Så vi har 14 stycken små facklor precis framför den här motorn som värmer upp den och på det sättet då omvandlar det till elektricitet. Och tittar man på den här enheten som är på 400 kilowatt, vad den då gör är att den matar helt enkelt tillbaka elen till masugnen och sänker energiförbrukningen på masugnen. Vi gör flera saker som är väldigt bra för vår del. Den kanske främsta delen är att vi blir helt oberoende av att leverera el ut på ett elnät som är lokalt eller kanske nationellt, vilket är behäftat med extremt mycket byråkrati. Vi behöver bara övertyga ett privat företag om att göra en investering för att spara el, och det blir en otroligt mycket enklare affärsmodell. Så vi sparar el i den här masugnen och det gör ju då att elförbrukningen i Sydafrika minskar, och eftersom de får det mesta av sin el från kolkraft så leder det till sänkningar då av koldioxidutsläpp. Och tar man och jämför 400 kilowatt av vår powerblock då med till exempel 400 kilowatt av solpaneler så blir besparingen ungefär 4 gånger större. Eftersom den här utrustningen går 24 timmar per dygn i stort sett 365 dagar per år. Och det gör ju inte solpaneler eller vindkraft. Och det ger en betydligt större sänkning då av koldioxidutsläpp. Tittar man då på elkostnaderna som vi når, så har vi gjort en jämförelse då med ett antal olika energislag, och det var den här som även då Lloyds gick in och tittade på och verifierar att det vi säger här är riktigt. Och vi kommer alltså till en elkostnad för kunden på ungefär 20 euro per megawattimma, vilket är ungefär 20 öre per kilowattimma, och med det är vi nästan hälften av vad närmaste energislag är. Och det som är grunden naturligtvis till att det blir så här billigt, det är ju framförallt att bränslet är gratis. Vi plockar energi som är en restprodukt och som inte kostar någonting, så bränslet kostar ingenting. Och kapitalutnyttjandet är väldigt högt eftersom de här masugnarna går en 92-94% av tiden över ett år, så får man väldigt låga energikostnader. Det är till och med så att vi har verifierat att våran teknologi, den är kvalificerad för att erhålla såna här utsläppsrätter. Skulle man omsätta värdet på de utsläppsrätterna så skulle vi faktiskt kunna skänka bort delen ifrån vår teknologi och få en väldigt positiv ekonomisk effekt trots det. Så att det är ju, vi tycker det här är en fantastisk lösning. Vi har valt att börja och fokusera på det vi kallar ferrokrommarknaden i Sydafrika. Och ferrokrom är en del av råmaterialet för att tillverka rostfritt stål. Och att vi valde att börja här, det berodde i hög grad på att vi har haft väldigt bra kontakter in här. Vi kunde väldigt snabbt komma i kontakt med ledningarna för de här bolagen. Och vad vi då gör för de här företagen, det är i grund och botten att vi kan omsätta den gas som de har tillgänglig då, som de facklar upp, och generera el och sänka deras elkostnader. Och de här företagen ligger typiskt på ungefär en tredjedel av deras kostnadsmassa. Det är kostnaden för elen till masugnarna. Och den kan vi sänka, men om vi bygger ut det fullt ut på de här anläggningarna så kan vi dra ner den kostnaden för dem med 15-18%. Och det blir ungefär 5 procentenheter på deras bottom line. Och det är ungefär där de ligger med sin lönsamhet idag. Så att genom att göra den här investeringen så kan de i princip dubbla sin bottom line. Så det blir otroligt starka ekonomiska drivkrafter i det. Vi har kartlagt då i Sydafrika ganska väl vilka sådana här smälters det finns.
Och det här är då inom ferrokrom. Det är alltså en liten nisch där vi har valt att börja. Och marknaden domineras, kan man säga, av två stora bolag, Sammancor och Glencore. Glencore är de som är störst internationellt sett, och de har vi då skrivit ett första avtal med om den här anläggningen i Leidenburg som står här. Så det är det vi håller på att jobba med nu. Tittar man bara som lite kuriosa här, den här anläggningen i Lyon då, som är en av de största ferrokromsmältes i världen då, där det skulle finnas ett utrymme för ungefär 160 sådana här powerblock. Och vi skulle fullt bygga ut den anläggningen, så skulle bara den anläggningen klimatkompensera för hela det svenska inrikesflyget. Så stor effekt får det på CO2-utsläppen, vilket jag tycker är en svindlande tanke egentligen. Hur snabbt det här kan ge effekter. Sammancor, som är den andra aktören, där har vi också väldigt goda dialoger, så man kan säga att hela den här marknaden har vi väldigt goda dialoger med de här företagen och har kommit en bra bit på väg. Och som sagt, den minsta av dem, Afarak Mohale, det var ju det första kontraktet som vi skrev då. Tittar man på det här avtalet med Glencore, så släppte vi det via pressrelease i somras den 2 juli. Där vi skrev på avtalet då kring den här Leidenburg-anläggningen. Och där är vi då överens om alla grundläggande parametrar i det här avtalet. Men i det här avtalet så kommer vi att i princip bära hela den tekniska risken. Vi kommer också att finansiera anläggningen ihop med ett antal partners som vi nu har kommit ganska långt i diskussionerna med. Och det är naturligtvis för att bära av risken ifrån slutkunden för att möjliggöra det här första projektet. Det är inte grundtanken för oss fortsatt. Utan då är tanken att vi tänker oss sälja teknologin i första hand. Det kommer att bli mycket lönsammare för våra kunder om vi säljer den direkt till kunderna. Glencore till exempel har mycket, mycket lägre finansieringskostnader. Utan det här är ett steg för oss att kunna ta oss in på marknaden och ta det här svåra steget ifrån en ny teknologi till en teknologi som är fullt ut accepterat av alla andra. Och det är också en av anledningarna varför jag valt att fokusera på en ganska liten marknadsnisch till att börja med. För att det hade inte varit svårt egentligen att skriva flera sådana här avtal med den typen av villkor som vi tar i det här Glencore-avtalet. Men det hade inte varit ett sunt sätt att bygga bolaget på. Utan marknaden finns kvar. Man har försökt i 40-50 års tid att lösa problemet utan framgång, och vi har löst det. Så att vi tar det i den här takten som vi tycker är lämpligt för att göra det här på ett sätt så att vi utnyttjar våra resurser optimalt. Sen kan man ju inte göra annat än att tillåta sig att drömma lite grann och titta på vad finns det för potential i det här långsiktigt. Och den där lilla röda bubblan där, det är ju egentligen storleken på det vi håller på att titta på just nu nere i Sydafrika med ferrokrom, där vi egentligen har långt gångna kontakter med bägge de två stora företagen, och där vi ser ju väldigt gott hopp om att vi ska kunna penetrera i princip hela den marknadspotentialen. Och då pratar vi om ungefär en potential på knappa 300 miljoner euro för ferrokrom i Sydafrika. Det som naturligt blir nästa steg, det är att titta på det man kallar för ferroalloy, därför att det är precis samma processer, det är exakt samma gaser. Där vet vi att den produkten vi har idag kommer att passa utan några modifieringar överhuvudtaget. Och då pratar vi om ungefär 6500 enheter globalt sett. Och vi pratar om en marknadspotential på någonstans kring 3 miljarder euro då. Så att det är ju en jättestor marknad, och här kommer vi att ha att göra under en ganska lång tid och kunna bygga volymer i produktionsvolymer som driver ner kostnaden för teknologin. Sen finns naturligtvis en total restgasmarknad där kanske inte allting kommer att falla in i slutändan, men en stor del av den marknaden kommer att vara en potentiell marknad för produkten. Och då pratar vi om i storleksordningen 100 000 sådana här enheter globalt sett, och det är marknad på någonstans kring 50 miljarder euro.
Så det är ju en jättemarknad helt enkelt som finns där. Men inga konkreta planer kring det. Vi bara vet att det finns där och vi kan göra stora delar av den marknaden på lite sikt. Vi har valt att jobba med det här med produktion och skalproduktion. Här har vi jobbat ihop med en fabrik i Skåne som var Scanias växellådsfabrik. Där vi startade redan 2008 och vi har gjort en anpassning egentligen för den här Stirlingmotorn för att den ska passa för tillverkning i fordonsindustrins standarder. Det är på det sättet vi egentligen driver ner tillverkningskostnaderna. Vi har ett nätverk av underleverantörer på komponentnivå. Det enda vi egentligen gör själva i form av tillverkning, det är sammansättningen, monteringen av själva Stirlingmotorn. Det gör vi i egen regi. Och som ni ser här så räknar vi med att vi kommer då redan på den här Glencore-ordern nu och gå under linjen då som är prislinjen för produkten och börja generera en lönsamhet i själva produktförsäljningen då och få positiva bruttomarginaler. Ja, jag ser att jag har använt ungefär mina 20 minuter så att jag tror jag sätter punkt där och så ger jag ordet till dig Bengt som får ställa lite frågor. Stort tack för en väldigt spännande presentation. Vi kör lite frågor här. Och jag tänkte börja med en fråga. Om man tittar på just Glencore-affären, om man säger att de får sin att de dubblar sina marginaler. Vad blir payback-tiden för den här investeringen? Ja, man kan säga i själva Glencore-affären. I den här första så är det ju vi som finansierar i anläggningen och de betalar för den energin vi konverterar. Men om de skulle köpa utrustningen så blir payback-tiden ungefär en 3,5 år. Men då har man inte räknat med värdet av de här utsläppsrättigheterna i det. Om man skulle göra det så blir den betydligt kortare än så. Okej. Utsläppsrätter i Sydafrika, handlas det med det där eller hur? Ja, det finns en marknad för detta. Vi håller på att titta på exakt hur man realiserar den där. Så det är någonting vi kommer att återkomma till. Men det finns definitivt ett rejält värde i utsläppsrättigheterna. Och vi vet att teknologin är godkänd för det. Vi har rätt att få de här utsläppsrätterna i förhållande till teknologin och den effekt vi gör på miljön. Okay. Och sen... Går det att säga någonting mer om Glencore-affären? Det har ju hållit på en längre tid med förhandlingar. Hur kan du ge någon slags uppdatering? Vad, finns det några stötestenar kvar eller är det bara detaljer? Eller går det att utveckla det lite grann? Här kan vi förvänta oss. Jag skulle säga så här att det är egentligen lite av en missuppfattning det här att det pågår så himla mycket förhandlingar för det gör det egentligen inte utan när vi förhandlade avtalet som vi skrev på i juli då var vi överens om alla de grundläggande parametrarna i avtalet. Det finns med redan där. Anledningen att avtalet inte blir 100% effektivt. Det blir det egentligen inte förrän hela den här sajten är konstruerad i detalj och alla detaljritningar finns framme. Alla gränssnitt gentemot Glencore, hur man kopplar in de här gasledningarna, exakt hur man mäter elektricitet och allting sånt kommer på plats. Det räknar vi med att det kommer att vara färdigt vid årsskiftet och då träder avtalen i kraft. När alla de delarna finns på plats och definierar. Och det är precis så här man gör den här typen av energiprojekt. Att man skriver det här första avtalet och då är man överens. Och det har ju även, om man har följt vad Glencore har skrivit så har de själva gjort en pressrelease egentligen när de har skrivit att de har gjort den här affären. Så i deras ögon så är ju det här redan klart. Och så betraktar vi det också, men rent formellt så kan vi inte säga att det är klart förrän alla legala dokument är fullt ut bindande. Och det räknar vi med att de kommer att bli någon gång kring årsskiftet. Okej. Ska se om vi har någon fråga från publiken. Ja, där, varsågod. Det finns ett bolag som heter Climate som också tar vara på geotermisk energi. Skulle de kunna vara en konkurrent till er och är den tekniken effektivare eller mindre effektiv enligt din mening?
Kan repetera frågan? Det finns ett bolag som heter Climion som är verksam inom geotermisk energi. Är det en konkurrent eller skulle det kunna vara en konkurrent och vilken lösning är effektivast? Svaret är nej. Det är ingen konkurrens överhuvudtaget för att deras teknologi är helt och hållet inriktad på att ta tillvara termisk energi med väldigt låga temperaturer. Vår teknologi är inriktad mot väldigt höga temperaturer. Så att det är helt olika typer av tekniker. Och sen om man bara tittar på effektiviteten så är det så oberoende av teknik så är det mycket effektivare att omvandla el ifrån högvärdiga källor. Så att vår teknologi är väldigt mycket mer effektiv än vad Climons är. Därmed inte sagt att deras teknologi är dålig för att tittar man på de här låga temperaturerna så är det mycket, mycket svårare att få effektivitet och den är säkert jätteeffektiv och bra där. Men de kan aldrig nå samma effektivitet på grund av temperaturskillnaden egentligen. Jag tänkte lite grann på affärsmodellen när ni sen man blickar framåt och börjar sälja hela projektet, ni säljer dem så att säga. Kommer det även att finnas en eftermarknad service eller finns det något sätt att få återkommande intäkter från samma kund eller är det avslutat när man har sålt den? Så svaret är ja. Till att börja med då så är ju teknologin har väldigt låga underhållskostnader och det är ju en av de positiva aspekterna med det. Men det finns ju ändå ett underhåll och det består i huvudsak av att byta tätningar i de här Stirlingmotorerna. Och den IPR-rättigheten på de här tätningarna sitter ju vi helt och hållet på. Så vi kommer alltid att sälja de här tätningarna och de prissätter vi precis som vi vill. Så när det gäller själva eftermarknaden så har vi precis den frihet vi vill att strukturera det på det sättet som blir mest lönsamt för oss. Och tittar man på den långsiktiga utvecklingen av bolaget och hur vi tänker strategiskt så prioriterar vi egentligen allting på att växa volymer så fort som möjligt. Så kommer ihåg den här kurvan, röda kurvan, hur snabbt den här kostnaden faller. Kostnaden för teknologin faller med en faktor 2 med en ökning med 10 i volym. Så det är centralt i hela vår strategi och då gapar vi inte över för mycket när det gäller underhållssidan. Utan vi ser väldigt gärna att andra kommer in och hjälper oss där. Därför att det är inte produktionen som är begränsande för hur mycket vi kan leverera. Utan det är framförallt hur vi kan bygga upp underhållsresurser. Och då ser vi mycket hellre att vi får lite hjälp kanske från olika typer av partners på olika marknader. För vi kan ändå alltid bestämma själv var marginalerna hamnar genom att vi sitter på tätningarna. Så det är lite så vi tänker där. Men det finns definitivt en återkommande möjlighet som kommer att finnas där. Men det är inte den som är högsta prioritet för oss nu. Okej. Kan du säga någonting om efter den här Glencore-affären, vad har ni för affärer i pipeline eller liksom, vilka bolag? Det som vi har sagt tidigare, vi fick ju en RFI från Sammancore i våras redan och vi har jättebra dialoger där och man kan säga att vi i och med att Sammancore och Glencore ihop, det täcker in hela ferrokrommarknaden i stort sett i Sydafrika. Så där har vi lagt vårt stora fokus och där har vi haft som målsättning att vi ska säkerställa att vi är det självklara valet i bägge de här fallen. I Glencore-fallet har vi egentligen redan nått det. De har bestämt sig för att det är våran teknologi de satsar på och vi hoppas kunna komma dit även med Sammancore. Och det är de primära målen vi har nu, att bredda sig och titta bredare. Ja, men det kommer vi att göra när vi känner att vi har allting på plats för att vi ska få den här självklara referensen och inte behöver erbjuda samma finansiellt attraktiva lösningar till alla andra. Då är det rätt timing att börja bredda sig ytterligare än det. Tyvärr är vår tid slut där, så jag får tacka så hemskt mycket. Ja, väldigt tack så mycket. Intressant presentation. Tack.